Vi fortsätter då. Är ni musikaliska? Ja, det måste man väl säga. Vi är väl egentligen vår styrka som band överhuvudtaget. Att, vi är ganska olika. Peder var en trummis, är väl mest musikalisk. Och Johan till exempel var en basist. Han är ju liksom ingen, han kan inte sjunga någon så här på det sättet, men han är världens jävla taktfastaste basist. Han har liksom rytmen istället, väldigt liksom olika kvaliteter. Vi har ju aldrig gått i några sådär liksom musikskolor. Vi har väl alltid varit, det är väl där punken spelar lite roll, för att vi tycker ju att det är ganska töntigt, rent ut sagt egentligen. Och liksom lära sig, för att man får oftast inte de kvaliteterna som man får när man är självlärd, så får man ju liksom en style, om man säger, som lite mer eget. För att om man börjar för mycket i liksom noter och sånt där, så kan det bli att man oftast, det finns ju vissa noter som är rätt och fel idag, men det är liksom, egentligen så är det ju ingenting som är rätt och fel. Det bestämmer man själv om man vill lira egentligen. Många band börjar ju så här, först lära dem sitt instrument själva, sen bildar de ett band och sen lär de sig spela andras låtar. Och sen ofta slutar de med att de spelar bara andras låtar. Och, men vi lärde oss att spela tillsammans och började skriva egna låtar. Och det tror jag är ganska viktigt om man ska, om det egentligen säger att man ska få lite, något sorts eget sound. Annars är det så jävla lätt att man... Som det är någon som ser här och är sugen på att spela i ett hårdrocksband, då ska man inte gå den vägen att man börjar lära sig gitarr. Det finns ju liksom, det är det som är det finns. Nej, precis. Jag kunde liksom ett ackord i början och så gjorde vi en låt på ett ackord. Men liksom, om man liksom har, alltså själva idén med att ha ett band är ju liksom att bandet blir ju till ett, om man säger. Så att det är jävligt viktigt att repa, och det är inte alltid så jävla kul, men det är ju liksom, för nu ibland när vi liksom repar och det är ett riktigt sväng, så känner man ju liksom att det finns ingen som kan göra det här lika bra som vi gör. Vad tycker ni att ni har för särskild prägel då? Skillnaden mellan Dregen och mig är väl egentligen, jag står för melodi, Dregen står för riff, kan man säga kanske. Vi har liksom inga fasta regler hur man gör musik. Och ni skriver texter tillsammans. Vad är era favorit Backyard Babies ämnen texter? Idéerna är väl alltid, idéerna för varje skiva är att vi ska göra en riktig liksom glad och positiv rockplatta som alla människor ska må jävligt bra av och sådär. Men det slutar ju alltid att det blir ganska hårda, bittra, förbannade texter. När vi skriver texter så är de jävligt här och nu liksom. Men sen så fort det är en klar, så känns det någonstans att då, vi har jävligt svårt att prata om, säg någon text på någon gammal skiva, vad handlar den om? Jag bara, vänta, vad fan var det vi menade där? Ja, men du vet, att det är, för vår musik har alltid varit mycket viktigare än texterna. Så i princip, du kan inte ett ord engelska, så skulle du ändå tycka att det är svinbra liksom. Nu är det dags för den andra önskevideon. Social Distortion med I Was Wrong. Varför denna låt? Ett band som vi alla gillar och har lyssnat på jävligt länge och som vi fick turnera med. De är mer eller mindre bjöd över oss. Till USA så gjorde vi ett veckors turné med dem 97 var det, va? I USA som förband. Då kollar vi